Men han hade fan en poäng. Tänk stort. Tänk själv. Och att bli vuxen, det handlar inte om att sluta drömma. Det handlar om att ta ansvar för sina drömmar. Att gå sin egen väg och följa sitt hjärta istället för omvärldens förväntningar. Ja, men det låter ju fint och självklart. Men det innebär en ständig och daglig kamp mot föreställningar om normalt och värdigt beteende. Det är jävligt svårt. Och det innebär nya utmaningar i alla nya faser av livet. Men det är också kul. Och vet ni vad? Om någon stör sig på hur du är, då är ju det ganska kul det med. Vi blir älskvärda av att vara mänskliga. Så njut av genansen när du råkar visa din mänsklighet. Bandet The Ark finns inte längre, men musiken finns där. Så behöver ni lite stöd, lite hjälp att våga leka, våga dansa, våga vara lite pretentiösa och patetiska, banala. Bara ropa så kommer vi! Det finns en sak som jag tycker är bättre än vackert. Och det är mina män.